Vad är en plats värd? Vad betyder den? Hur ska man förhålla sig till en plats och det historiska lager den består av? De här frågorna började intressera mig när jag promenerade förbi den plats på Blasieholmen som är avsedd för det nya Nobelcentret. Vädersolstavlan, den tidigaste kända bilden som finns av Stockholm av Urban målare tidigt 1500-tal. En kopia av målningen hänger i Storkyrkan. I förgrunden kan man se Gamla stan. Holmarna i bakgrunden är Blasieholmen, Skeppsholmen och Kastellholmen i fonden Stockholms skärgård. Den i våra dagar omtalade Slussen finns med längst ner till höger i bild. Det som idag är halvön Blasieholmen var från början tre öar. Det äldsta kända namnet är Käpplingholm, uppkallad efter det mord som skedde på ön på 1300-talet. Sedan kallades den Skeppsholmen, då det var här de svenska kungarna och drottningarna lät bygga sina skepp. Vasa byggdes här. Var namnet Blasieholmen kommer ifrån vet man inte med säkerhet. 1866 invigdes Nationalmuseum. Precis som i andra europeiska länder var samlingarna i Sverige ursprungligen kungligt ägda, men gick över till att bli statliga och publika. Grunden till många av samlingarna lades på 1700-talet. Nationalmuseum sett från platsen där Nobelcentret är planerat. Museet byggdes på en liten ö där det tidigare legat en kyrka. Ett sund fylldes igen och en park med träd och exotiska växter anlades. En del av träden fick tas ned då annexet till museet byggdes på 1960-talet. Året kring sekelskiftet 1900 var Nybroviken en mötesplats för stockholmare. Man åkte skridskor till musik som strömmade ut från en paviljong som byggts mitt på isen. Längs kajen var läktare uppsatta där människor från alla delar av Stockholm möttes. Blasieholmen har också en mörk historia. Tyska legationen låg här under andra världskriget. Här vajade flaggan med hakkors på halv stång när nyheten om Hitlers död nått Stockholm. Väl synlig från slottet på andra sidan vattnet. Baksidan av Nationalmuseum, norra Blasieholmshamnen. Det är här man planerar att bygga Nobelcentret. Tullhuset i nyrenässansstil ritat av arkitekten Axel Fredrik Nyström. Packhuspaviljongen som det också kallades byggdes 1876. Vid sekelskiftet 1900 var det här allt kaffet i Stockholm lastades av. Det här huset som Stockholms politiker tillsammans med Nobelstiftelsen enligt dagens planer vill riva är grönklassat. Både tullhuset och handmagasinen är enligt Stadsmuseet av särskilt högt kulturhistoriskt värde. Det rivningshotade hamnmagasinen på Blasieholmen från tidigt 1900-tal är det enda i sitt slag som finns bevarade i Stockholm. Den verksamhet som bedrivits i hamnmagasinen är främst service till de båtar som trafikerar Stockholm och skärgården. De här hyresgästerna är nu uppsagda och tvingades flytta hösten 2014. Idag känns den här delen av Blasieholmen bortglömd och nedgången. Det verkar som man låtit den förfalla med flit. Andra storslagna planer vid Nybroviken. På 20-talet var det, precis som idag, stor bostadsbrist i Stockholm. Då ritade arkitekten Tungt Hörnblad den här byggnaden som skulle ligga i Berzelii park. Nybroviken skulle delvis läggas igen och bli parkeringsplats. Senare, på 60-talet, planerades en sexfilig motorväg som skulle gå rakt över ön och förbinda Skeppsbron med Strandvägen. Arkitekten David Chipperfields vinnande förslag i tävlingen om att uppföra Nobelcentret. Något som påtagligt kommer att förändra Stockholms silhuett. Enligt Nobelcentret är byggnadens tänkta storlek total area över mark är uppskattad till 12 700 kvadratmeter fördelat på 6 våningar. Total area under mark 13 000 kvadratmeter. Byggnaden ska bland annat innehålla konferenshall, restaurang och utställningsytor
samt ett stort garage. Jag undrar vad det melankoliska och sparsmakade Alfred Nobel hade tyckt. Han som ville premiera människor som under året gjort störst nytta för mänskligheten genom bidrag inom litteratur och vetenskap. Vad hade han tyckt om tanken på att hans stiftelse delvis skulle förvandlas till en fastighetsförvaltning? Borde man inte placera Nobelcentret på en plats som har anknytning till det Alfred Nobel representerade? Borde inte dess naturliga plats vara i Hagastaden, ner mot Brunnsviken, mellan Nya Karolinska och Vetenskapsakademin i det man kallade Nya Vetenskapsstaden? Det skulle också kunna lyfta ett nytt område i Stockholm och ge det en tydlig identitet. Skulle inte den här platsen på Blasieholmen istället åter kunna få bli en mötesplats med en verksamhet som anknyter till Nationalmuseum, alternativ till Stockholms levande marina liv, något som är det mest unika Stockholm som storstad har? Vilka stockholmare vill egentligen ha ett Nobelcenter på Blasieholmen? Jag funderar över äganderätt, beslutsprocesser och begreppet demokrati. Och kanske det är ett stort misstag att på det här sättet helt radera ut en plats, dess historia och minnen.